Därifrån är det dags för dagens första start. Ja, det är det. Där går den, där går det. Och Kjellgunnar Stockholm har en fördel i innerspåret. Här blir den med där och ja, det är här som kastar sig upp till tidsspåret i alla fall som första man. Ja, kommer Kjellgunnar Stockholm där, grenlandsköraren i sin Volvo har tagit greppet så långt. Men det är det där alternativa laget där. Det är viktigt att vara uppåt där. Och så ser det som där Vikendalskjøren Geir Harald Skeier som har tagit över kommando i sin röda Volvo 940. Ja da, det är han som har tagit över kommando då, men har inte varit inom alternativet och det kan bli på problem, skjønner dere, när vi kommer fram här. Men vi ska ta den fram till första passering här nu. Geir Harald Skeier i Gjør 52-27. Ja, 52-27 har vi och Stocka kastar sig i handen. Det är det som är det här. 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 Geir Harald Skeier i sin 940 ligger stadig på en andre plass, så kommer resten og kommer det bak. Men Herbjørn vet at det kommer sterke karer etter her, Gunnar. Ja, men jeg tror at han holder hele vegen nu. Ja, men kjør på klokka også da. Jeg kunne nok med en hitseier her nå. Ja, ja, visst er det det, og han börjar jättebra. Her kommer han! Herbjørn Hauge! Gjør han bromser sent! 44-35 gjør han! 44-35, det låter som en bra tid i alle fall. Men jag tycker det ser bra ut. Lite brett ibland kanske. Ja. Det är skiftning på sista. Nej. Det är hårt där nu. Jag ser inte riktigt ner där. Du gör inte det här. Du står lite lat där, Gunnar. Du får komma där lite upp i höjd. Nej, men det sträcker sig lite grann ut då. Det gör det. Och Herbjørn Hauge alltså. Han håller under här. Og Herby kjørte inn til andre plass siste NM-runde forrige helg, da nede i Kongsmo hvor Østreng vant, og da kjørte Herbjørn inn til andre plass. Fram til ny passering nå, gjør det på 44-39. Det var en lång siffra den sista där du tog. Ja. Då då, jag skojar lite grann med det. Det är ju så att det tar ett stund att komma igång och bli lite varm också. Ja, visst gör det. Men du, Herbjørn Hauge, han är het. Han är het. Ja, då ska vi se. Då ska du ha sista passering här. Ja, kommer ner på nedre del här nu. Mot målflaggen. Første hit i mål her, og da skal Herbjørn borte deg, Gunnar, og få en liten prat med deg. Mm, det kommer han. Og da er vi inne på 3-0-4-95. Ja, nå skal vi se her om jeg får et litet ord med han. Han skal vel rundt her. Nei, han forsvinner hele vegen. Han kjører rett opp, ja. Jeg får ikke stopp på Herbjørn, ikke.